1. 2. Kör! Starten har gått i dagens sjätte lopp, lopp för 5. It's a stick-up. Till går två. Lovely Bob, närmast följd av 3. Oliver UB. Via tredje spår har vi 4. Alan Drew. Ryck ledaren följer ett Queens Consort i media, andra spår 11. Cool Pleasure. Två. Lovely Bob i täten. Nu med fyra. Alan Drew i andra spår. Vi har två Lovely Bob i rygg nu. Fyra Alan Drew invändet som tredje stet queen Consort. Först i andra spår, tre Oliver Ruby Invändet följer sen som fjärde ståtta King Alex. I andra spår där 11 Cool Pleasure. Två Lovely Bob i täten börjar halvvarvet på 20,5. Avancerar via tredje spår 11 Cool Pleasure. Övertar ledningen här 1500 meter för mål. Fulst och närmast var två Lovely Bob. fyra Alan Drew. Första I andra spår 3. Oliver Ruby invändes som fjärde Följer ett Queen Consort. Har snett på utsidan 10. Lena Sisu. Längre ner på inre spår åtta King Alex i andra spår där 6. Sensei Act. Sen följer paret 7. och Basilio i Ravenham. Vi har sen fem It's Stickup och en avslutande 12. Sidemansor. Strax varvningen med 11 Cool Pleasure i täten. Varvet passerat på 21,4 följs i rygg av 2 Lovely Bob. Först i andra spår 3 Oliver Ruby har i sin rygg 10 Lena Sisu. Invänder som tredje följer där 4 Allan Drew. Ute på slutvarvet nu med 11 Cool Pleasure i täten. I rygg följer 2 Lovely Bob som i sin rygg har 4 Allan Drew. Vi har med i andra spår 3 Oliver Ruby ut nu på den sista bortre långsidan med 11 Cool Pleasure längden före 2 Lovely Bob. Via tredje spår har vi en avancerande 6 Sensei akt 11 Cool Pleasure snett på utsidan 3 Oliver Ube och i tredje spår 6 Sensei akt Vi har de här nu med ett halvvarv till mål 11 Cool Pleasure går in i slutsvängen längden före 6 Sensei Act, vi har invägde två Lovely Bob, vi har via spåren till Lena Sisu, ett Queen Consort. Men mitten av slutsvängen, 11 Cool Pleasure, drar rundan i täten. I två och 3 När närmast följda två Lovely Bob, 6 Sensei Act, Fyra Alan Roo. In på upploppet kommer i stor ledning nu 11 Cool Pleasure. man följer av två Lovely Bob, 6 Sensei Act och fyra Alan Roo. Mitt på upploppet är i 20 meters ledning ser vi 11 Cool Pleasure. Vi får in något mål, 11 Cool Pleasure. I solkan sitter Lars-Göran Söderberg.